Hallå allihopa och varmt välkomna till Nyvira min kanal. Så idag har det tydligen äntligen kommit Icon Shops. Jag hoppas det är måndag och det måste ha kommit. Vi har såklart fått en huntlar som vi kommer göra en review på idag. Det jag tänker är, inte jättemånga kommer nog spela med huntlar bara för att de behöver dem i laget. Han är inte jättemätta. Han har såklart ett riktigt bra kort, men jag tror inte att jättemånga använder honom bara för att liksom. Vi har fått en ny daglig samba-stjärnor med 3 stycken silver brasilianska spelare. Wow, det ser nice ut. Det är inte jättebra kort, men det är såklart silverspelare. Men det är inte det vi ska kolla på idag. Vi ska kolla på ikonbyten. Vi har först Serie A. Okej, det är nice, det är nice. Vi har Bundesliga. Och det här är det jag tänkte. I och med att Huntelaar spelar Bundesliga så kan vi använda honom i detta objektet. En liga. Jag tror inte att det är något krav på, eller något tak på hur högt betyg får vara. Så vi kan nog ha Huntelaar som är 90-rated. Annars kommer han nog ta upp det jättemycket. Om det vore som Match League Manager eller så. Men okej, så det är mål i 10 separata matcher med 8 förstägda Bundesliga-spelare. Gör mål på skott utanför straffområdet. Nej, du skojar. I 6 separata matcher. Vet ni hur svårt det är? Åh, herregud. Så vi har 3 stycken här och sen 6 stycken till. Så vi har 9 stycken sammanlagt. Okej. Men nu måste jag kolla, för en av dessa är i Weak League. Okej. Det är bara en som är med Rivals. I 15 separata Rivals-matcher. Men det är nice. Så idag kommer vi försöka göra Bundesliga-objektet. Men det har kommit en Arturo Vidal. Jag kommer bara snabbt prata om detta. Det här kortet ser såklart jättesjukt ut. Det är så mycket bättre än Hulitgang. Det är bara pacen som inte är jättebra. Men han ser helt galen ut. Definitivt en av de bästa mittfältarna i spelet. 84, 85, 86. Det är väldigt billigt faktiskt för ett sånt här bra kort. Typ en 500 000. Det ser riktigt sjukt ut. Ja, alltså. Och det finns ju 15 dagar, wow. Det är det, jag är inte jätteförvånad. För de flesta visste att Vidal skulle få. Jag hoppades personligen mest på att Sanchez skulle få. Men jag hoppades också på att Tevez skulle få ett förbättrat kort. Men Vidal, det ser nice ut. Men jag vill inte snacka för länge i alla fall. Nu kommer vi hämta vår Huntelaar. Som inte är jättesvår alls att göra. I Master League Manager så spelar alla Golden Goal. Så det är jättelätt att göra honom egentligen. Ni kommer inte ha några problem med honom. Liksom jag har ingen problem att göra honom. Så jag tror inte att de flesta kommer ha några svårigheter med att ta honom. Men 90-rated Huntelaar. Han är också väldigt lång, herregud. Men de här statsen ser sjuka ut. Med 5 star felfot också. Han kan nog bli en riktigt dödlig stark. Jag tror att han kommer påminna mycket om Van Basten in-game. Vi har väldigt nice stats. 98 avslut. Han här ska kunna sätta några riktiga bangers. 5 star felfot, 1,86. 3 star finte. Jag bryr mig inte jättemycket om finte egentligen. Jag fintar lite ibland. Men det är inte som att jag abusar det liksom inte. Så det enda kravet är att vi måste ha 8 förstägda Bundesliga-spelare i en liga. Jag tror vi kommer fixa det ganska lätt. Okej, jag har redan ett Bundeslag. Och det var här laget. Det var exakt detta laget jag använde för att få Huntelaar. Jag hade först Weghorst på striker. Såklart han är perfekt, för vi måste ha ett mål med Bundesliga-spelare och med nederländska spelare. Och Weghorst gör ett mål liksom, så får man 2 stycken objekt samtidigt. Så det är riktigt bra. Så vi har Boateng, vi har lite Huntelaar. Gnabry kan vi också använda nu också. Jag fick en Sancho igår såklart. Och sen Forsberg kan vi också använda. Och Mukiele. Vi har ganska många. André Silva har jag faktiskt inte använt än. Vad har han? Han har tre stora fel på. Vi kommer nog skippa på honom idag också. En Müller i mål kan vi också ha. Och sen tar vi in en Campbell. Så det här är laget vi kommer spela med. Det är inget jättespeciellt. Men vi har såklart Huntelaar. Jag gillar faktiskt Van Basten i förra årets spel. Så jag tror att Huntelaar också kan vara ganska bra. Såklart man borde nog sätta en engine på honom. För att få upp pacen och rörligheten. Så vi gör det. Och sen så spelar vi honom på striker bredvid Haaland. Det kan bli ganska nice. Så nu hoppar vi in i en liga Argo Swaps. Och äntligen Argo Swaps ute. Jag fattar inte varför det bara inte kom i fredags. Liksom jag har knappt spelat någon. Jag har typ inte spelat FIFA i helgen. Bara för att det fanns inget att spela. Okej, nu sätter vi igång. Jag tror att det svåraste kommer nog vara att göra mål utanför straffområdet. Det kommer nästan vara omöjligt för mig. Jag kan inte göra mål på långskott. Det blir väldigt svårt. Och han gör Premier League nu. Ja, det är nice. Okej, såklart detta kommer huvudsakligen vara en review på Huntelaar. Men vi kommer samtidigt försöka. För man kan ju få Icon Shops i samma video. Så det är liksom 2 flugor i en smäll. Jag tackar inte nej till det. Och kan snälla någon ta bollen från Rashford. Åh, Huntelaar. Är han inne? Han är inne, kom igen. Använd styrkan, Huntelaar. Använd styrkan. Huntelaar. Ja, det är mål, det är mål. Det måste vara ett mål, det måste vara ett mål. Han avslutar den. 99, 98. Åh, okej, just det är goal and goal. Jag har helt glömt det. Eller? Gör han byten? Eller vad? Ja, okej, ja, jag vet inte. Men kolla passningen. Oh, vi passar! Nej, jag ville! Åh, jag tänkte så i sista minuten att vi kunde få ett mål utanför straffområdet. Och den kom fruktansvärt nära mål. Huntelaar finns här. Huntelaar, sätt den! Nej, jag trodde att den gick in. Herregud, det var nära. Kolla detta. Oh! Dra skottet. Ah, det var så dåligt. Han är lite styv när han rör sig faktiskt. Så lite som en Van Basten. Han är väldigt lik Van Basten.
Oh, är det Huntelaar som gör löpningen? Och det är det. Styrkan här. Hur fick han? What? Hur kommer den förbi där? Kolla detta, jag försvarar detta. Jag försvarar det så bra. Jag visste exakt vad han skulle göra. Alltså jag kan se in i folks huvuden. Jag förstår bara inte hur de med gott samvete kan lägga ut ett objekt som kräver att du måste göra mål utanför straffområdet. Inte bara en gång. Inte bara fyra gånger. Sex gånger! Åland, bra. Åh. Nej, vilken räddning! Har en team of the Neuer. Yes, den är inne. Åh, varför tar han så lång tid att skjuta? Okej, snabbt byte. Jag vet att Sabitzer är ganska bra på långskott. Så vi sätter honom på cam istället för Gnabry. Jag tror att det kan bli rätt bra. Nej! Alltså, det är omöjligt att göra mål utanför straffområdet. Hur tänkte de när de satte det som ett objekt? Det är lättare att göra mål på nick än utanför straffområdet. Och det går inte att nicka. Nice. Kom igen, bara ett mål utanför straffområdet. Vi måste få ett mål utanför straffområdet innan den här videon är slut. Vi måste få det. Nej! Oh! Oh, men kan det bara gå in någon gång? Tänk att sätta ner på oss där. Snuskigt, yes, Håland. Ja, Klosterman. Nu, jag vet faktiskt inte. Varför passar du dit? Men här är han fri. Avsluten. Jag fattar inte varför han tacklar så mycket. Han kommer lämna nu. Han kommer lämna innan han sinne sätter den. Vad heter han? Huntelaar heter han. Kom igen, bara sätt den där. Det här är utanför straffområdet. Snälla gå in. Snälla gå in. Nej! Oh, kan vi rädda det? Åh, oh, nej, det går inte. Yes, vilken passning. Vi skjuter bara. Alltså, det sitter alltid exakt samma ställe. Det är faktiskt lite läskigt. Gå ut. Nej, men Håland, snälla. Alltså, kan den komma på mål åtminstone? Den kommer alltid utanför. Precis. Det kommer exakt samma ställe. Bollen är en betald skådespelare. Bara sätt den, snälla. Det är alltid samma. Alltså, för det är det. Jag hade kunnat göra mål, men jag måste ha ett mål utanför straffområdet, så jag vill bara skjuta utanför straffområdet. Men jag skjuter för tid, jag vet det, men hur ska man annars göra mål utanför straffområdet? Jag fattar inte, de har gjort det alldeles för svårt. Den ska gå in! Men ja, det jag försöker säga i alla fall, det kommer vara omöjligt att sätta mål utanför straffområdet. Du måste skoja! Hur är det inte en foul? Oh my god, vad är detta? Nej, okej, det är klart. Så nu har vi inget mittfält längre, vad bra. Huntelaar försvararen, frågetecken. Han kanske ska vara försvarare. Okej, det var bra passning. Ut med målvakten. Yes! Okej, det kommer vara enda sättet att få mål utanför straffområdet. Tänk om den inte räknas nu. Jo, det gjorde den. Åh, vilken tur vi har. Huntelaar med nickningen. Ja, väldigt bra nickning faktiskt. Och sen till Håland. Spring nu, Håland. Snälla, gå ut med målvakten. Åh, var det utanför? Snälla, sätt. Nej! Det måste finnas någon taktik. Någon speciell taktik för att göra mål utanför straffområdet. Jag vet inte vilken det är, men det borde finnas någon. Kolla här, alltså jag hade kunnat vara AFK i typ 5 minuter från att matchen har börjat och han kommer inte haft någon aning om det. Fan, passar bara den bak. Åh, kolla det. Åh, vilket mål från Huntelaar. Okej, men lämna inte, det behöver vi inte. Eller så, det är inte alls som att alla gör det, men... Hur ska du inte lämna och spela med fembackslinje? Dropback, allting någonsin som är äckligt. Alltså. Tänk er det. Han lämnar inte i golden goal och han passar till målvakten. Hitta en kille som gör mindre för samhället. Ja, kolla det. Han var fri med Ronaldo. Ja, passar bara till målvakten. Snälla, bara ut med dig! Ja, nu har vi sabbat den chansen också. Om någon bara fanns vid boxen eller utanför så hade vi fått ett mål där. Och Håland kan inte nicka in den.
skojar. God. Ut med målvakten. Yes, samma mål. Vad gör du, Sabitzer? Oh, oh my god, det här är... Jag gillar inte detta alltså. Sabitzer är ganska trött nu. Vem var bra långskott? Vad har vi långskott någonstans? Vi måste hitta den statistiken. Forsberg 86. Vi tar in Forsberg. Yes. Oh my god, han flyttar i målvakten åt andra hållet. Så klart han inte går in då, för målvakten hinner ju bara gå tillbaks. Yes, Forsberg. Spring, Forsberg! Spring! Spring! Åh! Utanför! Men gå ut med målvakten då, du är så feg! Åh, Forsberg! Åh, vilket mål! Forsberg! Du inte lär använda styrkan som du tar. Ja, det är mål. Men jag vill bara ha mål utanför straffområdet. Det är det som är svåra. Det är lätt att göra mål, men alltså mål utanför straffområdet, det är fruktansvärt svårt. Nu har vi här Kramaric. Kan gå, det kan gå. Oh my god, det är exakt samma. Det är alltid den lilla snabeln som rör på sig. Ge mig möjligheten. Bra. Nej, men bara passa Sancho. Det är inte så svårt att passa en bra passning där. Okej, okay. 88 minuten. Ner på oss, jag visste. Oh my god, Huntelaar. Okej, du får 0 utav 10. Oh my god, hur spelar vi ens fullt? Jag fattar inte, det räcker inte med att vi spelar 90 minuter. Vi måste spela 120 för den här killen vägrar att lämna. Oh, såld. Ja, men... Oh, Huntelaar. Yes! Nej, vad gör du? Kan du inte avsluta där? Alltså, det är bara att vända kroppen lite. Ja... Oh. Huntelaar, okej, han får på riktigt 0 utav 10. Han har varit så dålig i många matcher. Jag vet att han inte har någon kondition kvar alls. Men herregud, killen har ju 5 star felfot och otroligt mycket skott. Vi ska bara... Tänk att spela straffar. Jag behöver inte ens vinna denna matchen, så jag bryr mig inte jättemycket. Men jag ska bara se till så att denna killen inte får vinsten. Det är bara det jag behöver göra. Det var ju stelt. Ja, jag avslutar detta nu. Han kommer gå höger. Okej, det är SK, jag bara. Nu avslutar vi det. Sancho. Ja, där har vi det. Han får inte vinsten som det så ska vara. Men jag behövde inte vinsten, men det är bara för att han inte lämnar. Okej, det här är vad som händer nu. Nu undrar jag vad som händer. Ja, men Huntelaar. Inte jättebra. I vänskapsmatch också, då ska man kunna prestera lite bättre. I och med att det inte är jätte... så spänt liksom. Ja, det var allt för dagens video. Jag hoppas ni tyckte om den. Jag tycker inte att Huntelaar är så bra. Jag tycker fortfarande att det är värt att göra honom, för han är väldigt lätt att göra. Så jag kommer nog använda någon som fodder. Giroud till exempel, han var mycket mycket bättre än Huntelaar är här. Vilket konstigt. Men i alla fall, vi ses imorgon förmodligen. Jag hoppas att det kommer någon bra SPC. Jag tror att det kommer komma Mangala på centerback i Foot Birthday-spelare. Men det får vi se imorgon. Tills dess får ni ha sett bra Europa. Och hej då.